Sammanfattningsvis, mer kunskap och färre blödande vaginor på väggarna på våra skolor som anses vara konstverk. Med tanke på den översexualisering som råder och att sexvanor är något som görs politik av, anser jag personligen att man rätteligen bör sitta fängelse för sexuellt ofredande av minderåriga om konstnärer målar vaginer på väggarna i skolan. Jag avslutar, herr talman, med att regeringen bör beställa en ny utredning som tar ungdomars problem på verkligt allvar. En utredning som utgår från familj, utbildning, arbete, normer och ansvar. Och jag yrkar därför på reservation 2, 24, 14. Vad var det? 24, 14 ja. Och 2. Tack.